Till skylten, till skylten, till skylten, till skylten. Finkade det väl när de kom till skylten då? Nu är de sen här, vet du. Ser du? Att det segade. Men bra ändå. Kör på till skylten, till skylten! Kan du vinka? Låse. Vinka. Holger. Nästa. Dit ner, Holger, dit ner. Holger, följ med dem. Nästa. Nästa. Bra. Nästa. Nästa. Kom igen.